Lektion 1. Supermarket Adventure. Åh, det är trevligt. Vart gick du och handlade idag? Jag gick till en närliggande stormarknad. Det har ett stort urval av färskvaror. Det låter bekvämt. Färska frukter och grönsaker är alltid ett måste. Definitivt. De gör stor skillnad i maten jag lagar hemma. Jag älskar när stormarknader har lokala varor. Det känns bra att stödja närliggande gårdar. Ja, och du kan ofta smaka skillnaden i kvalitet. Jag letar alltid efter ekologiska alternativ också. De tenderar att vara friskare. Bra val. Det är viktigt att vara uppmärksam på vad vi stoppar in i våra kroppar. Jag måste kolla in den där stormarknaden. Det låter värt resan. Lektion 2. Spännande nyheter. Jag sprang hela vägen hem och rusade in genom dörren, sprängfylld av spänning. Vad hände? Du verkar förtjust. Jag skrek, mamma! Mamma! Och hon kom ut från sitt sovrum med vidöppna ögon. Jag kan bara föreställa mig utseendet på hennes ansikte. Vad ville du dela med dig av? Jag hade precis fått fantastiska nyheter om ett stipendium jag sökte. Det är fantastiskt. Hon måste ha varit så stolt över dig i det ögonblicket. Absolut. Hennes upphetsning matchade min när vi firade prestationen tillsammans. Det är alltid trevligt att dela goda nyheter med nära och kära. Ja, de stunderna gör att allt hårt arbete känns otroligt givande. Lektion 3. Amelia Earharts arv. Har du någonsin tänkt på Amelia Earharts mystiska öde? Ja, det är en sådan tragedi att hon försvann över havet. Men hennes liv var så spännande. Exakt. Hon var en pionjär inom flyget och bröt barriärer för kvinnor på sin tid. Hennes äventyrliga anda fortsätter att inspirera många människor idag. Det är hjärtskärande att hennes död förblir ett mysterium, men hennes arv lever vidare. Absolut. Hon visade att beslutsamhet kan leda till otroliga prestationer. Jag beundrar hur hon tänjde gränser och tog risker för att uppnå sina drömmar. Hennes berättelse uppmuntrar oss att anamma utmaningar och fullfölja våra passioner. Hon var verkligen en anmärkningsvärd figur i historien. Lektion 4. Tekniska milstolpar. Visste du att förbränningsmotorn utvecklades av flera uppfinnare? Ja, jag har läst om det. Denna motor kördes genom att bränna bensin, vilket revolutionerade transporterna. En annan tysk uppfinnare, Carl Benz, byggde en bil som drevs av denna banbrytande teknik. Det är fascinerande. Hans uppfinning lade grunden för moderna bilar. Exakt. Det är fantastiskt att tänka på hur långt vi har kommit sedan dess. Inverkan av dessa innovationer på samhället har varit enorm. Jag undrar ofta vilka andra uppfinningar som kommer att förändra våra liv i framtiden. Ja, tekniken fortsätter att utvecklas och jag är spänd på att se vad som händer härnäst. Varje era har sina pionjärer som förändrar världen, precis som Benz gjorde. Lektion 5. Nödsamtal.
Det är galet att tänka på att Nicole ringde 30 nödsamtal till polisen. Ja, och inget av dessa samtal ledde till formella anklagelser efter incidenterna kring henne. Det måste ha varit otroligt frustrerande för henne att känna att hon inte togs på allvar. Absolut. Den belyser några av frågorna i hur nödsituationer hanteras. Jag kan förstå varför hon kände ett behov av att söka hjälp så många gånger. Det är en tuff situation och det är viktigt att människor känner sig trygga och får stöd. Jag hoppas att hennes erfarenheter leder till bättre medvetenhet och förbättringar i systemet. Ja, alla förtjänar att bli hörda, speciellt i kritiska situationer. Kommunikation och handling är nyckeln till att säkerställa säkerhet för alla. Lektion 6. Simprestationer. Har du hört talas om Chadwick? Hans bedrifter i simningen är ganska imponerande. Ja. Han simmade Engelska kanalen i båda riktningarna, vilket är häpnadsväckande. Det är dock förvånande att ingen riktigt erkände hans prestationer. Det är sant. Det är svårt att tro att en sådan prestation kan gå obemärkt förbi. Hans engagemang och skicklighet bör hyllas mer allmänt. Definitivt. Det krävs enorm styrka och uthållighet för att uppnå en sådan bedrift. Jag tror att hans berättelse skulle kunna inspirera många blivande idrottare att tänja på sina gränser. Ja, det är viktigt att känna igen dem som bryter barriärer inom sport. Chadwicks arv förtjänar att kommas ihåg och hedras. Lektion 7. Kustutforskningar. Har du någonsin tänkt på hur européer reste runt Afrikas kuster i hundratals år? Det är fascinerande att tänka på det mod som det krävdes för upptäcktsresande att ge sig ut i det okända. Absolut. De navigerade i förrädiska vatten och mötte otaliga utmaningar längs vägen. Och ändå drev deras önskan att upptäcka dem framåt, trots farorna. Varje resa öppnade nya handelsvägar och förde olika kulturer i kontakt. Det är sant. De utbyten som ägde rum var omvälvande för båda sidor. Föreställ dig historierna de måste ha tagit med sig hem efter sådana episka resor. Dessa berättelser måste ha inspirerat många att drömma om äventyr bortom sina horisonter. Faktum är att arvet från dessa utforskningar fortsätter att påverka oss idag. Lektion 8. Bryta ner barriärer. Det är fantastiskt att tänka på strömmen som kan sopa ner de mäktigaste murarna av förtryck och motstånd. Ja, historien har visat oss hur mäktiga rörelser kan förändra ett samhälles kurs. Styrkan hos enade röster kan verkligen utmana även de mest förankrade systemen. Exakt. När människor står tillsammans kan de skapa vågor av förändringar som är ostoppbara. Det är inspirerande att se hur passion och beslutsamhet kan leda till framsteg. Och hur berättelser om tänder hopp hos dem som känner sig maktlösa. Varje liten handling kan bidra till en större rörelse för rättvisa och jämlikhet. Det är en påminnelse om att även i de mörkaste tiderna kan ljus bryta igenom. Absolut, det är det fina med motståndskraft och den mänskliga andan. Lektion 9.
Viktiga inköpslistor. Så på vår lista idag behöver vi ägg, bröd, mjölk och lite frukt. Det låter som en solid plan för en hälsosam måltid den här veckan. Ja, med dessa grunder blir det lättare att piska ihop frukost och mellanmål. Jag älskar hur mångsidiga ingredienserna är för olika recept. Exakt. Du kan göra allt från omeletter till läckra smoothies. Och låt oss inte glömma glädjen med färsk frukt för en hälsosam efterrätt. Rätt. Det är ett enkelt nöje som sätter en fin touch till våra måltider. Jag tror att det är viktigt att hålla vårt skafferi fyllt med dessa häftklamrar. Absolut. Det sparar tid och pengar i längden. Lektion 10. Casual Style Choices. Jag funderar på något avslappnat. Kanske en vanlig vit skjorta skulle vara perfekt för tillfället. Det låter bra. En klassisk vit skjorta är alltid ett snyggt val. Det är så mångsidigt. Du kan klä upp den eller hålla den avslappnad. Exakt. Du kan kombinera den med jeans för en avslappnad look eller byxor för något mer formellt. Och den är perfekt för alla årstider, verkligen. Ja, det fungerar bra med lager också, som en lätt jacka eller kofta. Dessutom är det lätt att utrusta med olika färger och stilar. Jag älskar hur enkla bitar kan skapa ett polerat utseende utan ansträngning. Det är det fina med moden. Ibland är mindre verkligen mer. Lektion 11. Textstore Adventure. Jag tycker att vi ska hitta liknande i butiken. Tekniken utvecklas så snabbt. Sann. Vi borde planera en resa till teknikbutiken för att se vad som är nytt. Jag ser fram emot att utforska de senaste prylarna och innovationerna. Ja, det är alltid inspirerande att se hur teknik kan förbättra våra liv. Jag undrar om de har några intressanta tillbehör som vi också skulle kunna använda. Definitivt. Ibland gör tillbehören stor skillnad i användbarhet. Dessutom är det roligt att jämföra funktionerna hos olika märken. Absolut. Vi kanske upptäcker något som passar våra behov perfekt. Låt oss göra en lista över vad vi vill kolla in innan vi går. Lektion 12. Att klara sig. Ibland måste vi nöja oss med det som finns, tror du inte? Absolut. Det handlar om att vara påhittig och kreativ i dessa situationer. Exakt. Det är förvånande hur du kan anpassa dig och hitta alternativ om du tänker utanför ramarna. Jag håller med. Det leder ofta till oväntade lösningar som kan vara ganska tillfredsställande. Dessutom uppmuntrar oss att uppskatta det vi har snarare än att alltid söka mer. Ja, att hitta glädje i enkelhet kan vara en verklig gamegenre. Och det främjar tacksamhet för de små sakerna i livet. Det är en värdefull lärdom som kan förbättra våra dagliga upplevelser. Låt oss behålla det tänkesättet när vi navigerar i våra planer för den här veckan. Lektion 13. Shoppingpreferenser. Det finns så många butiker att välja mellan. Vad brukar du leta efter när du handlar?
Jag tenderar att prioritera kvalitet framför kvantitet. Jag vill ha saker som håller. Det är vettigt. Att investera i bra produkter sparar ofta pengar i längden. Exakt. Och jag älskar också att upptäcka unika föremål som inte är massproducerade. Dessa fynd har ofta mer karaktär och berättar en egen historia. Ja, det ger en personlig touch till min samling av saker. Jag uppskattar också bra kundservice. Det förbättrar shoppingupplevelsen. Absolut. En vänlig personal kan göra hela skillnaden. Så, vad ska vi börja vårt shoppingäventyr idag? Lektion 14. Löpande evenemang. Mindre seriösa löpare skapar ofta en stadsövergripande feststämning inför och under evenemanget. Det är otroligt hur sådana sammankomster sammanför samhället för att fira. Ja, energin smittar av sig, och den uppmuntrar människor att vara med, oavsett om de springer eller hejar. Spänningen i publiken kan verkligen motivera deltagarna att tänja på sina gränser. Exakt. Det handlar lika mycket om upplevelsen som själva loppet. Och det är ett underbart sätt att främja kondition och välbefinnande bland alla inblandade. Jag älskar hur dessa händelser skapar en känsla av kamratskap bland främlingar. Ja, det är hjärtevärmande att se människor stötta varandra, oavsett deras kompetensnivå. Låt oss markera våra kalendrar för nästa stora evenemang i vår stad. Lektion 15. Utforska nya horisonter. Har du någonsin känt ett sug att utforska nya horisonter och uppleva olika kulturer på egen hand? Absolut. Tanken på att fördjupa mig i en ny miljö och träffa olika människor är otroligt spännande. Föreställ dig att vandra genom livliga marknader, prova exotisk mat och lära dig om traditioner som skiljer sig så mycket från våra egna. Det låter fantastiskt. Varje plats har sin egen unika historia att berätta, och jag tror att det är ovärderligt att uppleva det på egen hand. Dessutom vidgar resor våra perspektiv och hjälper oss att uppskatta skönheten i våra olikheter. Ja. Och de minnen vi skapar under våra resor varar ofta livet ut och berikar våra liv på sätt som vi inte ens kan förutse. Så, om du kunde välja en destination att besöka nästa, vad skulle det vara? Jag tror att jag skulle älska att utforska Japan. Blandningen av modernitet och tradition där fascinerar mig. Det är ett fantastiskt val. Blandningen av teknik och gammal kultur skapar en helt unik upplevelse. Lektion 16. Helgplaner. Har du någonsin tänkt på hur spännande det skulle vara att planera en spontan weekendresa till en närliggande stad? Det låter som en fantastisk idé. Att utforska en ny plats, även bara för ett par dagar, kan vara så uppfriskande. Exakt. Föreställ dig bara att vandra genom gatorna, prova lokal mat och besöka unika butiker som du inte kan hitta någon annanstans. Jag älskar tanken på att upptäcka gömda pärlor i en ny stad, särskilt de charmiga små kaféerna där lokalbefolkningen umgås. Och det är den perfekta chansen att ta en paus från våra vanliga rutiner, njuta av lite tid borta från jobbet och vardagliga uppgifter. Definitivt. Dessutom blir de minnen vi skapar under sådana resor ofta några av våra mest omhuldade upplevelser.
Så om du fick välja vilken stad som helst att besöka under helgen, vilken skulle du välja? Jag tror att jag skulle älska att utforska New Orleans. Kulturen, musiken och maten där är så levande och lockande. Det är ett utmärkt val. Den livliga atmosfären och rika historien skulle göra en verkligt oförglömlig upplevelse. Lektion 17. Drömsemester. Har du någonsin tänkt på hur det skulle vara att ta en drömsemester till ett tropiskt paradis, bara för att slippa vardagens liv och rörelse? Absolut. Tanken på att ligga på en sandstrand, smutta på en uppfriskande drink och lyssna på vågorna låter som en perfekt tillflyktsort för mig. Det gör det verkligen. Föreställ dig bara att vakna upp till ljudet av fågelkvitter och solen som skiner genom palmerna och bjuder in dig att börja dagen. Ja. Och tanken på att utforska livliga korallrev medan du snorklar, omgiven av färgglada fiskar, är något jag alltid har velat uppleva. Dessutom kunde vi prova lokala delikatesser på restauranger vid havet och njuta av färsk fisk och skaldjur som fångats samma morgon. Exakt. Det är något så speciellt med att smaka på autentiska rätter som speglar kulturen på den plats du besöker. Så om du fick välja vilken ö att besöka, vilken skulle det vara? Jag tror att jag skulle älska att åka till Bali. De vackra landskapen och den rika kulturen är otroligt lockande. Det är ett fantastiskt val. Blandningen av fantastisk natur och fascinerande traditioner skulle göra ett oförglömligt äventyr. Lektion 18. En dag på marknaden. Har du någonsin besökt en lokal marknad där atmosfären är fylld av livfulla färger och de förtjusande aromerna av färskvaror? Absolut. Det är något så livligt och inbjudande med att gå genom stånd fulla av frukt, grönsaker och handgjorda varor. Exakt. Jag älskar hur varje leverantör visar upp sina unika produkter och delar ofta med sig av historier om hur de växer eller skapar dem. Ja, och det är en fantastisk möjlighet att stödja lokala bönder och hantverkare samtidigt som man upptäcker nya smaker och ingredienser. På tal om smaker, jag ser alltid fram emot att prova prover på färsk frukt eller bakverk när jag utforskar marknaden. Jag också. Dessa små tuggor leder ofta till att jag upptäcker nya favoriter som jag inte skulle ha provat annars. Så, om du kunde välja ett föremål att ta med hem från marknaden, vad skulle det vara? Jag tror att jag skulle välja några mogna, saftiga jordgubbar. De är inte bara läckra utan också perfekta för att göra desserter. Det låter härligt. Färska jordgubbar skulle vara fantastiska i en mördigskaka eller till och med bara på egen hand med ett stänk av socker. Lektion 19. Vekikendäventyr. Har du någonsin tänkt på hur spännande det skulle vara att ge dig ut på ett spontant helgäventyr till en närliggande stad? Absolut. Spänningen att utforska nya platser, prova lokal mat och uppleva olika kulturer är otroligt tilltalande. Föreställ dig bara att vandra genom charmiga gator, upptäcka unika butiker och njuta av den livliga atmosfären på en livlig marknad. Ja. Det är något magiskt med att fördjupa oss i en annan miljö, även om det bara är för ett par dagar. Och det bästa är att vi kan skapa oförglömliga minnen tillsammans medan vi utforskar. Exakt. Dessutom, att prova lokala delikatesser och kanske till och med snubbla över dolda pärlor gör upplevelsen ännu mer speciell.
Så, om du fick välja vilken stad som helst att besöka under helgen, vilken skulle det vara? Jag tror att jag skulle älska att utforska New Orleans, musiken, maten och kulturen där är helt enkelt oemotståndliga. Det är ett fantastiskt val. Den livliga atmosfären och rika historien skulle definitivt göra en fantastisk tillflyktsort. Lektion 20. Utforska naturen. Har du någonsin tänkt på hur uppfriskande det skulle vara att tillbringa en helg nedsänkt i naturen, omgiven av vackra landskap och frisk luft? Absolut. Tanken på att fly stadslivets liv och rörelse för att vandra genom frodiga skogar och njuta av naturens lugn är så tilltalande. Tänk bara på det. Ljudet av löv som prasslar i vinden och åsynen av levande vilda blommor som blommar runt omkring oss. Ja. Och tänk dig att sätta upp en mysig camping vid en fridfull sjö, där vi kan koppla av och njuta av den fantastiska utsikten vid solnedgången. Dessutom skulle chansen att titta på stjärnan på natten, med en klar himmel fylld med otaliga stjärnor, helt enkelt vara magisk. Exakt. Det är något så lugnande med att vara utomhus, borta från skärmar och distraktioner, vilket gör att vi kan återknyta kontakten med oss själva. Så, om du kunde välja vilken vandringsled att utforska, vilken skulle stå högst upp på din lista? Jag tror att jag skulle älska att vandra stigarna i klippiga bergen. Det hisnande landskapet och det mångsidiga djurlivet gör det till en idealisk destination. Det är ett fantastiskt val. Kombinationen av höga toppar och kristallklara sjöar skulle skapa ett oförglömligt äventyr. Lektion 21. Den perfekta kvällen. Har du någonsin föreställt dig hur det skulle vara att tillbringa en hel kväll under stjärnorna, njuta av god mat och konversation? Absolut. Tanken på att sitta ute, med det mjuka skenet från sagoljus och naturens ljud runt omkring oss, låter otroligt romantisk. Föreställ dig bara en mysig filt utspridd i gräset, läckra snacks framlagda och kanske en flaska vin att dela med dig av. Ja. Och vi kan till och med ta med en bärbar högtalare för att spela lite av vår favoritmusik, vilket skapar den perfekta atmosfären för natten. Det låter perfekt. Det är stunder som dessa som gör att vi kan varva ner och verkligen få kontakt med varandra borta från vardagens distraktioner. Exakt. Dessutom flyter samtalet så mycket bättre när du är i en avslappnad miljö och njuter av skönheten i naturen. Som du kunde välja vilken plats som helst för denna perfekta kväll, vart skulle du vilja åka? Jag tror att jag skulle älska att ha den vid en sjö, där vi kunde se solnedgången reflektera från vattnet och sedan titta på stjärnorna när de dyker upp. Det är ett fantastiskt val. Lugnet i en sjönära miljö skulle definitivt förbättra upplevelsen. Lektion 22. Weekendresor. Har du någonsin tänkt på hur uppfriskande det skulle vara att fly från staden och tillbringa en helg i bergen, omgiven av natur? Absolut. Idén att vandra genom frodiga stigar, andas in den friska luften och njuta av den fantastiska utsikten låter som den perfekta tillflyktsorten. Föreställ dig bara att sitta vid en mysig lägereld på natten, dela historier och titta upp på en himmel fylld av stjärnor, långt borta från stadens ljus. Ja. Och att vakna upp till ljudet av fågelkvitter och solen som går upp över topparna skulle vara ett så lugnt sätt att börja dagen. Dessutom kan vi utforska lokala stigar under dagen, kanske till och med hitta ett dolt vattenfall eller en naturskön utsikt för att njuta av en picknick. Det låter underbart.
Det är något så vitaliserande med att vara utomhus och koppla av från tekniken en stund. Exakt. Det tillåter oss att återknyta kontakten med oss själva och varandra på ett sätt som ofta är svårt att göra i våra hektiska liv. Så om du fick välja ett specifikt bergsområde att besöka, vad skulle det vara? Jag tror att jag skulle älska att utforska klippiga bergen. De hisnande landskapen och det mångsidiga djurlivet skulle göra ett oförglömligt äventyr. Lektion 23. Shoppingplaner. Har du några specifika saker i åtanke som du behöver köpa under vår shoppingresa i helgen? Ja, jag måste definitivt titta på nya jeans för de jag har börjat bli lite utslitna. Och en vinterkappa skulle vara toppen också. Det låter som en bra plan. Att hitta en snygg men ändå varm kappa är avgörande för de kallare månaderna, särskilt när du vill hålla dig bekväm. Exakt. Jag vill ha något som inte bara håller mig varm utan också ser bra ut. Kanske i en fin färg som matchar min garderob. Ack jeans är alltid en stapelvara. Du kan klä dem upp eller ner, vilket gör dem mångsidiga för alla tillfällen. Absolut. Jag älskar hur ett par bra jeans kan få dig att känna dig självsäker, oavsett om du går ut på en avslappnad middag eller springer ärenden. Så, har du en specifik butik i åtanke där du vill leta efter dessa varor? Jag tänkte kolla in den där nya butiken i centrum. Jag har hört att de har ett stort urval av trendiga kläder. Det låter som ett perfekt val. Dessutom kan vi ta en kaffe efteråt och diskutera våra fynd, vilket gör dagen ännu roligare. Lektion 24. Projektets framgång. När vi närmar oss slutskedet av det här projektet, hur känner du om våra framsteg och de utmaningar som ligger framför dig? Jag är försiktigt optimistisk. Vi har kommit långt, men det återstår mycket arbete och jag vill se till att vi håller farten. Absolut. Det är avgörande att vi förblir fokuserade och fortsätter att samarbeta effektivt för att övervinna eventuella hinder som kan uppstå. Håller med. Låt oss dela upp de återstående uppgifterna i mindre, hanterbara steg och tilldela tydliga ansvarsområden till varje gruppmedlem. Det är ett smart tillvägagångssätt. Genom att ta itu med varje komponent systematiskt kan vi undvika att känna oss överväldigade och se till att ingenting glider mellan stolarna. Och låt oss inte glömma att fira våra milstolpar längs vägen. Att erkänna våra prestationer kommer att öka moralen och hålla oss motiverade. Definitivt. Att erkänna våra framsteg kommer att påminna oss om hur långt vi har kommit och förstärka vårt engagemang för att nå mållinjen. Så, vad är en sak vi kan göra idag för att göra oss redo för framgång i den sista delen av detta projekt? Jag tycker att vi borde schemalägga ett TIA-möte för att se över vår tidslinje, ta itu med eventuella problem och bekräfta våra gemensamma mål. Lektion 25. Filmrekommendation. Har du några specifika saker i åtanke som du behöver köpa under vår shoppingresa i helgen? Ja, jag måste definitivt titta på nya jeans för de jag har börjat bli lite utslitna. Och en vinterkappa skulle vara toppen också. Det låter som en bra plan. Att hitta en snygg men ändå varm kappa är avgörande för de kallare månaderna, särskilt när du vill hålla dig bekväm. Exakt. Jag vill ha något som inte bara håller mig varm utan också ser bra ut. Kanske i en fin färg som matchar min garderob. Ack jeans är alltid en stapelvara. Du kan klä dem upp eller ner, vilket gör dem mångsidiga för alla tillfällen. Absolut.
Jag älskar hur ett par bra jeans kan få dig att känna dig självsäker, oavsett om du går ut på en avslappnad middag eller springer ärenden. Så, har du en specifik butik i åtanke där du vill leta efter dessa varor? Jag tänkte kolla in den nya butiken i centrum. Jag har hört att de har ett stort urval av trendiga kläder. Det låter som ett perfekt val. Dessutom kan vi ta en kaffe efteråt och diskutera våra fynd, vilket gör dagen ännu roligare. Lektion 26. Lägenhetsdrömmar. Jag har funderat på vår livssituation den senaste tiden och jag känner att en 2-rumslägenhet med balkong skulle passa perfekt för oss. Det låter fantastiskt. En balkong skulle ge oss chansen att njuta av den friska luften och kanske till och med odla några växter. Exakt. Föreställ dig bara att dricka kaffe på morgonen medan du har utsikt över staden. Det skulle vara ett så avkopplande sätt att börja dagen. Och att ha ett extra sovrum betyder att vi äntligen kan ha vänner över utan att känna oss trånga. Rätt. Dessutom skulle det vara bra för när familjen besöker. De skulle ha sitt eget utrymme. Jag älskar den idén. Vi skulle också kunna använda det extra rummet som ett hemmakontor eller ett hobbyutrymme. Det är sant. Ett dedikerat utrymme för arbete eller kreativa projekt kan hjälpa oss att fokusera bättre. Och låt oss inte glömma att anordna middagsbjudningar. Ett rymligt vardagsrum skulle göra det så roligt. Absolut. Med balkong skulle vi till och med kunna grilla ute under sommaren. Lektion 27. Fitnessbesparingar. Har du någonsin tänkt på hur mycket pengar du kan spara genom att träna hemma istället för att gå på ett gym? Absolut. Det är otroligt hur många resurser som finns tillgängliga online gratis, som träningsvideor och kostguider. Jag vet, eller hur? Dessutom kan du skapa ditt eget schema utan att behöva oroa dig för gymtimmar. Det är sant. Och du kan också investera i en del grundläggande utrustning som håller i flera år, vilket ofta är billigare i längden. Exakt. Och du kan till och med bjuda in vänner för gruppträning, vilket gör det till en rolig social aktivitet utan gymavgifter. Jag älskar den idén. Det gör verkligen träning mer tillgänglig och njutbar när du kan göra det i ditt eget utrymme. Dessutom kan du prova olika träningsstilar utan att vara engagerad i ett enda gymmedlemskap. Det är som att utforska olika klasser från yoga till styrketräning, allt i bekvämligheten av ditt hem. Och tänk på hur mycket tid du sparar på att inte behöva pendla till gymmet. Lektion 28. Rumsservice. Så jag tänkte att det kunde vara trevligt att beställa rumsservice till middag ikväll. Vad tycker du om det? Det låter härligt. Jag älskar tanken på att njuta av en mysig måltid i bekvämligheten av vårt rum. Vad skulle du vilja beställa? Jag är verkligen på humör för något tröstande. Kanske en klassisk scheseburgare med pommes frites. Hur låter det för dig? Det låter lockande, men jag kanske går för något lite lättare, som en caesarsallad med grillad kyckling. Det är alltid ett bra val. Stora hjärnor tänker likadant. Och vi kan inte glömma att lägga till lite efterrätt till vår beställning. En skiva chokladkaka skulle verkligen träffa plötsligt. Absolut. Vem kan motstå chokladkaka, speciellt efter en lång dag? Det är det perfekta sättet att behandla oss själva. Jag ringer rumsservice då.
Jag kan inte vänta med att gräva ner mig i vår utsökta måltid medan vi kopplar av och njuter av kvällen. Det är andan. Det är underbart att varva ner på det här sättet. Och att få middagen serverad direkt till oss gör att det känns ännu mer speciellt. Exakt. Dessutom kan vi se en film medan vi äter. Det är det perfekta sättet att tillbringa vår kväll tillsammans. Lektion 29. Grönt hår. Du vet, jag var verkligen frestad att färga håret grönt till festivalen, men jag har bestämt mig för att vänta tills vidare. Det är ett intressant val. Grönt hår kan definitivt göra ett uttalande, men jag förstår varför du kanske vill vänta. Det är inte alls i stil nu för tiden, och jag tror att jag hellre vill behålla min look lite mer klassisk tills vidare. Exakt. Ibland är det bättre att gå med en mer tidlös stil, speciellt om du är osäker på de djärva förändringarna. Plus, att leva utan grönt hår ett tag kan ge mig en chans att ompröva min övergripande stil och vad jag verkligen vill. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ta dig tid kan hjälpa dig att fatta ett beslut som du kommer att må bra av i det långa loppet. Absolut. Jag vill se till att när jag gör en förändring, det är något jag kommer att vara nöjd med för mer än bara ett ögonblick. Det handlar om att hitta den rätta balansen mellan att uttrycka dig själv och att känna dig bekväm i din egen hud. Helt klart. Och vem vet, jag kanske hittar en annan färg eller stil som retar mig ännu mer än grönt hår. Lektion 30. Morgonrutiner. Jag vaknar 7:00 varje morgon, vilket ger mig precis tillräckligt med tid för att börja dagen rätt. Jag vaknar faktiskt lite tidigare, runt 6:30, och jag tycker att det hjälper mig att känna mig mer förberedd för dagen som ligger framför mig. Det är imponerande. Vad brukar du göra härnäst efter att ha vaknat så tidigt? Jag gillar att börja min dag med ett glas vatten för att återfukta och sedan spenderar jag några minuter på att stretcha för att väcka min kropp. Det låter uppfriskande. Jag brukar bara hoppa direkt in i min dusch, men jag har funderat på att lägga till lite stretching till min rutin också. Det gör verkligen skillnad, speciellt om du sitter vid ett skrivbord hela dagen. Det hjälper till att lindra spänningar och håller dig flexibel. Jag kan se det. Efter min dusch lagar jag vanligtvis frukost, vilket jag tycker är en av de viktigaste delarna av min morgon. Absolut. En god frukost sätter tonen för resten av dagen. Vad brukar du äta? Jag brukar gå på havregryn med lite frukt och nötter. Det håller mig mätt och ger mig energi.